Hejsan, Freddy på Online Support här. Nu var det ett tag sedan jag senast gjorde en sån här liten videoguide. Men idag ramlade in en mailfråga som jag kände att enklaste sättet att besvara den frågan var nog faktiskt via ett litet mail. Frågan var hur man får igång sin mail när man har köpt en sån här, inte köpt, det är lite fel ord. .se delade ut lite gratis domäner för ett tag sedan. Och för att få den här domänen att bli lite billigare än vad det kostar hos deras registrar, så är det ganska praktiskt att flytta över domänen till City Network. Då har man inte ens halva kostnaden per månad på SC-domänen. Jag tänker inte gå igenom här hur man flyttar över själva domänen till City Network. Men det jag tänkte visa här är hur får man igång en mail som då passar webbplatsen man kanske har skapat hos City Network. Det är några steg man behöver ta för att göra det här, men de är inte speciellt svåra. Så jag tänkte att vi kör igång och visar hur det hela går till. Du börjar då i din kontrollpanel hos City Network. Nu har jag fuskat lite och redan loggat in. Så det är egentligen bara att köra igång och se till att vi får igång mailen på den här domänen. Och då börjar vi att gå in och titta på våra webbplatser. Jag har några stycken, så jag får helt enkelt ta och be den visa lite mer i listan här för att vi enkelt ska hitta den vi vill jobba med. Det jag tänkte vi skulle titta på är hur får vi igång mailen på den här domänen som heter googlianen.se. Det är lite passande för mig som är hängiven Google-fantast. Själva domänen som sån är parkerad, så jag har ingen sida eller någonting som pekar på den, och jag har heller inte slagit igång någon mail. Men nu börjar vi då med att koppla på mailen. Vi går in på redigera och säger att jag vill aktivera mailen på det hela. Vi sparar. Så, då ska vi alldeles strax ha en aktiv mailfunktion på Googleanen. Och det ser vi. Ja, nu har vi mailen igång. Nästa steg är att jag måste skapa mig en mailbox här. Och då går jag in på e-postkonton. Jag väljer vilken domän det hela handlar om. googlianen.se. Det rullar på här. Här har vi en lite viktig uppgift som kan vara klokt och komma ihåg. SMTP-server, POP-server och IMAP 4-server. De här har vi nytta av när vi sen ska hämta vår mail och inte vill använda oss av City Networks webbmail. Eller som jag kommer att göra här, skicka den här mailen vidare till mitt Gmail-konto och använda det som en mailklient. Men vi börjar med att skapa själva mailadressen. Vi lägger till en mailbox här. Och jag heter ju Freddy, så bara kan vara mer passande än att jag döper min mailadress till freddy@googlianen.se. Vi måste lägga upp ett lösenord. Och det tänker jag inte tala om vad jag skriver här för er. Så. Då har vi skapat oss en mailadress på Googleanen. Vi kanske ska roa oss med att se att mailadressen fungerar. Och då skriver vi ett mail till freddy@googlianen.se. Så, vi säger test och vi säger hej. Hej, hej, låter väl bättre. Så, då kör vi skicka på det här mailet. Och
Nu vill jag ju gå in och titta att jag fick något mail här. Börja faktiskt med att använda City Networks mailklient här. Vi loggar in på webbmailen med fred@goglian.se och jag har redan testat här en gång innan så jag hade fuskat lite. Och titta, här ligger då ett litet testmail till fred@goglian.se. Så långt ser det hela ut att faktiskt fungera. Nu ska vi köra det här lite vidare genom att de här mejlen vill jag inte vittja i denna mailboxen, utan jag vill helt enkelt ha dem vidarebefordrade. Och då ska vi lägga in en vidarebefordran. Lägg till. Och vidarebefordran ska givetvis också vara på goglianen.se, så det säkras att vi kollar på rätt ställe om vi har flera adresser. Och det är fredrik@goglianen.se jag vill vidarebefordra, och den vill jag skicka till fredrik@gmail.com. Så, bäst att kolla att jag har skrivit rätt. Jag har en tendens att vara lite slarvig och skriva fel, men här ser det ju faktiskt rätt ut. Så vi klickar på spara. Så, då ser vi att jag har lagt upp en vidarebefordran. Vi testar väl att skicka ett mail till som nu då ska vidarebefordras. Och då säger vi skriv. Och vi skickar ännu ett mejl till fredrik@goglianen.se till Gmail skriver vi som rubrik. Och sen kan vi skriva hej igen. Så. Och vi skickar det. Vi kör en sån här liten bara för att se att vi inte får en studs på det. Och det ser ut som det fungerar. Här ligger något som har studsat tidigare. Då går vi över till den här inkorgen och tittar. Och titta, det så fick kom det till mobilen också. Och titta, här har vi ett mail till Gmail. Vi går in och kikar på det mailet. Och då kan vi se att det här mejlet är ju faktiskt skickat till fredrik@goglianen.se. Och det var ju precis vad jag ville. Så bevisligen har jag lyckats få mina mejl som jag skickat till adressen goglianen att landa i Gmail. Nu vill jag ju gärna kunna använda Gmail även till att skicka mejl från den här klienten. Och då får vi gå in på inställningar. Så. Tugg, tugg. Inget är som väntans tider. Titta, här har vi det. Konton och import. Jag har några stycken e-postadresser jag kan använda mig här. Så jag lägger till ytterligare en e-postadress. Och den e-postadressen jag vill hantera här är fredrik@goglianen.se. Jag heter ju fortfarande Fredrik Håkansson, så jag hade kunnat lagt ett annat namn där om jag ville. Behandlas som ett alias, låter vi ligga kvar. Och så kör vi nästa steg. Och nu vill den att jag anger något som heter SMTP-server. Det är alltså den server som mailen skickas ut från. Eftersom vi nu använder oss av en annan domän, så måste jag då använda den domänens SMTP-server. Nu tror Gmail här att den heter smtp@goglianen.se. Men som ni kommer ihåg så hette den hos City Network mail@goglianen.se. Har du en annan domän kommer det givetvis då bli mail.dindomän.se. Användarnamn. Ja, det är helt enkelt vad kontot hette. Och det hette ju fredrik@goglianen.se. Och så måste jag även skriva in
lösenordet till det här. Så, där har vi mitt lösenord. Och så säger vi lägg till konto. Nej, jag stavade tydligen fel på lösenordet. fred@googlianen.se, mail.googlianen. Vi får göra om lösenordet. Ibland är, just nu är det bra att inte lösenorden syns, men ibland kan man ju säga att det här är lite smått frustrerande. Så, nu skriver jag tydligen rätt på lösenordet. Nu vill den att jag ska bekräfta verifieringen innan jag lägger till e-postadressen. Och det är ju egentligen inte så konstigt, för hade jag bara kunnat slänga in vilka e-postadresser jag ville här och skicka som, ja, då hade jag ju kunnat använda precis vilken adress som helst. Så nu ska jag ha fått ett mail från Google. Och vi tittar här på inkorgen. Och nu är det lite dumt här, för jag använder de här sorterade korgarna och ett sånt här mail tror jag hamnar under uppdateringar. Ja, men här har jag fått från Gmail-teamet ett tips, så att man kan alltid hitta alla sina mail i alla mail. Där hittar man skickade mail och rubbet. Men här har jag Gmail bekräftelse, skicka e-post som fredrik@googlianen.se. Eftersom jag nu hade lagt en vidarebefordran så kommer ju mejlet tillbaka till mig själv här. Och innan du skickar bla bla bla. Jaha, där ska jag bekräfta. Om du klickar på länken. Så. Då ska vi se. Vad händer nu, tror? Nu blir det spännande. Kommer det att fungera? Ja, Gmail-adressen kan du skicka e-post som fredrik@googlianen.se. Ja, men då har vi kommit så långt. Då är vi nästan i hamn med den här lilla övningen. Och då kan vi ju titta här på mitt mail jag fick. Och då kan jag svara där. Och då kan jag ju svara som den här andra adressen. Och som jag vill. Från, jag klickar det här. Från fredrikhakansson@gmail.com. Den hade tydligen inte hunnit ramla in där riktigt än. Vi tittar på inställningar en gång till. Så vi ser att den hade hunnit bli verifierad. Inställningar. Konton och import. Och då kan vi se att den är verifierad. Jag vill, här kan jag välja faktiskt vilken av de här jag vill ha som standard. Och här ställer jag förslagsvis svara från samma adress som meddelandet skickades till. Då ser det ut som det är rätt så långt. Då går vi in i inkorgen igen. Här har jag ett litet dilemma nu. Jag vet ju inte riktigt när jag ser alla mejl här vilket konto var de skickade till. Så vi gör en liten övning till. Vi öppnar det här mejlet och ser till att lägga på en liten extra etikett här som talar om att det här var faktiskt till Googlianen. Vi klickar till där på med. Vi säger att jag vill filtrera meddelanden som dessa. Där. Och det är inte det filtret jag vill lägga. Jag vill alltså inte lägga ett filter från, utan jag vill helt enkelt skapa ett filter här som är att om till adressen är freddy@googlianen.se så ska det skapas ett filter. Skapa filter med den här sökningen, säger vi. Så, den hittade några stycken mejl. Jag har faktiskt fuskat och testat lite. Och det jag vill göra här nu är att jag vill lägga på en etikett redan från början på de här mejlen. Här hade jag kunnat valt att få dem så de aldrig ens hamnar i inkorgen, utan bara direkt på sin egen etikett. Men jag vill ha dem i inkorgen. Välj etikett. Och då gör jag en ny etikett. Som jag kallar
Google i Amen. Om någon undrar varför jag satte på sådana här streck först, så var det helt enkelt för att jag vill att den här ska hamna högt upp i listan. Skapa. Jag säger att jag vill tillämpa det på redan det som redan fanns. Jag skapar ett filter. Så. Då ska vi se. Och nu kan vi se att här ligger ett litet filter som står Googleanen. Tittar jag nu på inkorgen igen, så ser vi att här har jag faktiskt Googleanen som ett litet filter. Och jag ska faktiskt ha, om jag tittar på mina nyheter, ser det? Googleanen. Och här kan jag då hitta alla mejl som har den etiketten. Och då kan jag till och med göra så här för att få det ännu tydligare, att den här googleanen tycker jag vill ha en gul etikett på. Så, titta vad tydligt. Googleanen blev gul. Inkorgen. Och här har jag alla mejl som har haft med den här googleanen att göra. Och jag får samtidigt den här lilla finessen att när jag går in i inkorgen, jag läser det här mejlet, så säger jag till den att arkivera mejlet. Det som kommer att hända då är att etiketten inkorgen tas bort. Och det försvann. Vi tittar i inkorgen. Titta, det är borta. Och går jag ner här och tittar på googleanen, så ligger ju det mejlet kvar i googleanen. Det var egentligen det hela. Svårare än så är det alltså inte att göra en vidarebefordran och skapa en till mailadress och få det hela att landa i sin Gmail-klient, som jag ju då tycker är en alldeles ypperlig klient. Det blev väl ett par minuter den här filmen, men jag hoppas att den förklarar det jag ville få förklarat på ett någorlunda begripligt sätt. Tyvärr så blev det kanske inte ljudet det allra bästa i just den här inspelningen, för jag kopplade inte in det lite bättre ljudkortet, bättre micken, utan körde med ett enkelt handset. Men jag tror att filmen ändå fyller sitt syfte. Hoppas att den här lilla videoguiden var till lite nytta. Vem vet, rätt vad det är, kanske jag får för mig att göra ännu en guide. Ha det så gott!